Fan vad nice, fan vad nice. Vänta du, det var någon som plingade på, jag ska bara gå och kolla. Vi är tillbaka med ännu en review. Idag är det faktiskt på ett par hörlurar igen. Eller ditt headset. Det här är ett par Corsair HS80. De här är en revamp på Corsair Void skulle man kunna säga. Man får med en sån här Bluetooth-dongel. Det är ju trådlöst som sagt, det är asnice. Sen var det även med den här laddsladden som är riktigt nice faktiskt. Den är braided och Corsair använder sig av deras slipstream-teknologi, vilket är trådlöst och även 24 bitars 48 kHz ljudteknologi. Det gör så att ni får en asgrym trådlös upplevelse. Det är även ett surround-system i de här lurarna, vilket är Dolby Atmos. Och det funkar sjukt bra. Jag har haft de här lurarna i några veckor nu och vi har verkligen testat spela med dem. Vi har testat lyssna på musik, kolla på YouTube, verkligen allting. Och just i spel så har du verkligen det här surroundet du vill ha. De här hörlurarna har en range mellan 20 Hz och 40 000 Hz, vilket gör att du kan höra det högsta skottet eller den lägsta bastonen liksom. Det är hur bra som helst. De ser liksom lyxiga ut, de är matta i plasten. De har ett litet sånt där stretchigt band. Så headköpet med de här hörlurarna styrs med kardborreband och inte genom sådana här klassiska man drar i själva toppen av headsetet, utan här kan du ställa in exakt så att du känner att det blir skönt för ditt huvud. Det är även en liten mjuk läderpad här som är lite vadderad och det känns riktigt skönt mot huvudet. De har även den här featuren att du kan vinkla på båda kåporna, vilket gör att du kan lägga det på bordet om du skulle vilja lägga det ner. Du kan hänga upp det på en krok mot väggen och så ser det jätteklint ut. Det finns många möjligheter i alla fall med det här headsetet och du kan få dem att sitta precis så att de känns bra mot dina öron. Mikrofonen är även omnidirectional, vilket betyder att den kan plocka upp ljud från alla håll. Vi kommer även att göra ett mikrofontest lite senare i videon så att ni får höra hur den faktiskt låter. Den är även väldigt böjbar och så här flexibel. Det finns en liten LED på micken som visar när den är mutad och när den är unmutad. Om du drar ner micken så blir den vit och mutar du micken så blir den röd helt enkelt. Och så hör man även ett litet ljud när du mutar och unmutar. Kåporna är fyllda med memory foam, vilket gör att de kommer tillbaka till sitt normala läge. Det blir skönt för dina öron att ha på sig de här. Det är även ett väldigt andningsbart material så att du blir inte så svettig om du använder de här. De känns bra i vikt, de väger lite granna och det känns liksom som att det är gjort av ren kvalitet. Vi har en USB-port, det är en USB-C till och med. Ni kan ladda och ni kan även använda headsetet genom den här USB:n istället för det trådlösa. Det är den högsta kvalitet ni kan få på hörlurarna om ni kopplar in sladden. Det är 20 bitar och 96 kHz, vilket gör att du får verkligen en top of the line ljudkvalitet för ett sånt här headset. Headsetet har några aluminiumdetaljer vilket får det att kännas väldigt premium. Oftast så brukar headset kännas väldigt plastiga och knaka och det ena med det tredje, men de känns och ser och är väldigt premium faktiskt. Vi har även lite knappar på vänstra hörluren. Det är en powerknapp och även en volym scroll eller vad man säger. Headsetet har cirka 18 meters trådlös range, vilket gör att du kan gå liksom till köket, du kan gå tillbaka utan att du behöver pausa det du lyssnar på. Du kommer kunna höra det. Det har även 20 timmars batteritid så att du kan sitta med dem här på ett bra tag. Och det som är bäst med det här är att om du skulle behöva ladda dem när du sitter och spelar så kan du koppla in dem och ladda samtidigt, för de kommer att ladda medan du använder dem. Du behöver liksom inte stänga av dem eller någonting, vilket är sjukt skönt, för att med många headsets så behöver du koppla ur dem och låta dem ligga och ladda innan du kan använda dem igen. Du kan även göra de här helt custom med vilken färg du vill och vilka effekter du vill med Corsairs IQ-program, vilket vi kommer gå in i alldeles strax och visa lite små funktioner. Det här headsetet funkar även trådlöst med både PlayStation 5 och PlayStation 4, vilket är sjukt nice. Nu ska vi helt enkelt hoppa in i programmet. Så här ser det helt enkelt ut när man kommer in i programmet, och vi har HS80 här och HS80 wireless receiver. Det är de vi kommer fokusera på idag. Går vi in på HS80 så ser vi en bild på headsetet och du kan kolla på lite andra bilder om du vill det. Men vi ska i alla fall gå igenom alla settings. Vi har lightning effects, equalizer och device settings. På lightning effects så kan du helt enkelt ändra vad du vill ha för LED, eller alltså ja, du kan ställa in exakt vilken färg du vill. Det ändras real time och allting, det är ascoolt. Jag kör en vit så att vi skriver bara FFFFFF så blir det vitt. Och ja, här finns lite presets du kan välja. Det finns rainbow, color pulse, color shift, lite allt möjligt. Ni kan testa lightning link, gör så att den länkar med alla andra era Corsair prylar. Så har ni typ en kylare eller fläktar så kan ni ha de här inställningarna tillsammans med headsetet, vilket är fett coolt. Till exempel ett tangentbord skulle kunna funka med det här också. Går vi in på equalizer så kan man ställa in ljudet för headsetet, och jag har ställt in en liten preset som ser ut så här. Jag tycker det här låter bra då. Basen är lite höjd, diskanten är lite höjd, och jag tycker det här är liksom en behaglig
inställning. De kommer ur lådan med Pure Direct och det låter inte dåligt det heller. Sen finns det Movie Theater, FPS Competition, Clear Chat, Base Boost. Du kan välja lite vad du vill och vad du tycker låter bra. IQ Preset 6 som jag döpt mig till, jag har inte döpt den, jag har bara gjort den. Så blev den så. Den här är min favorit i alla fall. Sen när du unmutar micken så sätts den här igång, som ni ser. Bam, nu åkte den här upp. Det den här gör är helt enkelt att du kan ställa in mic-volymen och även sidetone. Och sidetone gör så att du kan höra dig själv. Så att nu har jag maxat volymen och nu hör jag mig själv. Precis som någon annan skulle höra mig skulle jag tro. Du kan sänka den här om du bara vill höra lite granna. Eller inget alls, så kan du muta det och stänga av det. Det är i alla fall riktigt coolt att de har en sån här feature. För att det kan vara riktigt nice att kunna höra sig själv ibland. Men vi mutar, då ser ni de blir mutade båda direkt. Sen kan vi även gå in på device settings. Här är det inte jättemycket att gå igenom. Vi har firmware. Man kan kolla efter uppdateringar. Nu har det latest update på den här, så att det är ingenting att uppdatera. Man kan se batteristatus. Man kan ändra ljusstyrkan på själva ledsen. Du kan välja en auto shut off, så att om du har tyst i headsetet i typ 10 minuter så kommer de stänga av sig själv. Du kan ändra lite annat smått och gott. De viktigaste inställningarna är väl egentligen brightness, auto shut off, voice prompt. Om du inte vill ha på dem så kan du stänga av dem. Det är helt enkelt att den berättar för dig när du unmutar eller mutar. Den här tycker jag inte heller man ska ha på, för att då stänger den av den här vita ledden som syns när man har mic på. Jag tycker det är nice att se. Går vi in på den här lilla receivern så finns det inte heller jättemycket. Du kan välja vilket mode den ska vara i, PlayStation eller Multipoint. Multipoint gör så att du kan koppla med mer än en enhet. Då klickar man här. Och device settings har egentligen bara en mjukvaruuppdateringschecker. Så att ja, det är ingen uppdatering ändå, så att du kan vi inte göra någonting åt. Det var helt enkelt deras IQ software. Just nu har jag tillsammans med Corsair en giveaway på ett Corsair K65 mini tangentbord. Den här giveawayen avslutas på måndag, så glöm inte bort att gå med. Det finns en länk högst upp i beskrivningen där ni hittar information på alla steg ni behöver göra och hur ni går med. Right, mina vänner, nu har det helt enkelt blivit dags för att testa mikrofonen på de här hörlurarna. Den är förvånansvärt bra faktiskt för att vara ett headset, att vi klipper till det. Så här låter headsetet och ska jag vara helt ärlig med er så tycker jag att det här kan vara en av de bättre headsetmikrofonerna jag hört. Det är många headsetmikrofoner som verkligen låter som ett headset. Den här har ändå ganska klar röst, du hör mig klart och tydligt. Och jag tycker att det finns en potential i den här micken. Man kan säkert fippla lite mer än i något program för att få den att låta riktigt bra. Den skulle kanske till och med kunna låta som en mikrofon. Alltså som en riktig sån här, inte riktigt den här kvaliteten kanske. Men ni fattar vad jag menar. Tidigare så vet jag att Corsairs mikrofoner på headsetet har varit väldigt dåliga. Men jag är faktiskt väldigt förvånad över att den här låter så bra. Och jag har snackat med mina kompisar. Första gången jag fick höra den här mikrofonen när jag hade ett möte med Corsair till exempel. Jag fattade inte att han snackade med ett headset till och med. Jag bara, på riktigt, är det ett headset? Jag är sjukt glad att den här headset-micken faktiskt låter bra. Och man kan verkligen använda det här utan problem. Jag skulle kunna sitta och streama så här och ni skulle kunna tycka att det är bra. Jag använde faktiskt de här hörlurarna med den här mikrofonen till en stream när vi byggde datorn. Har ni inte checkat datorbyggevideon, kolla gärna den, finns länkad i beskrivningen. Förutom det så var det allt för den här videon. Det var en liten kortare, det var en review idag. Jag hoppas att ni tycker om när jag gör reviews. Vill ni att jag ska reviewa något annat, kommentera gärna vad ni vill se. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Glöm inte bort, gå med i giveawayen, den finns länkad högst upp. Så ses vi i nästa video, ha det så bra så länge. Peace out.